Hallå, det är Lotten Raup. En vanlig fråga jag får på mina föreläsningar är du inte rädd? Ja, en sak som jag är rädd för, det är att ta mig till storstäder. Nu ska jag ta mig till Stockholm, till Arlevalls, klockan 19.15 på måndag den 27 november. Och det enda du behöver göra är att anmäla dig, så ses vi där.